Alltså det här är ganska skevt. I slutet av 1800-talet så var Oscar Wilde, han var en ganska känd snubbe, han skrev ju mycket poesi och hej och rättsarvet. Och inte nu med rättsarvet, hans alltså, kvickhet i sin tanke, rättsarvet, fick honom rättsarvet till att börja röra sig i kretsar som var lite finare. Alltså, ja, den brittiska aristokratin skulle man kunna säga. Och ja, han knullade runt lite grann och rättsarvet med adelssönerna och... ja, det gick väl ganska bra fram till han började knulla runt med en snubbe som hette Lord Douglas Adams. Och hans far, markisen av Queensbury, det sa han var väl måttligt road av situationen. På tiden i fråga så var det ju ändå alltså, olagligt att vara homosexuell i England. Och ja, det är så. Det slutar med att markisen av Queensbury, det sa en dag offentligt och säger att Oscar Wilde han är en jävla hora. Och att ja, han bedriver otukt. Alltså beter sig sexuellt illa, skulle man kunna säga. Och Oscar Wilde han blev så illa berörd så, här, så han bestämde sig för att stämma markisen av Queensbury. Och det här blev en stor skandal i England vid tillfället. Alltså en av de rättegångarna som har följts av flest människor vid tillfället i sig. Och det tråkiga för Oscar Wilde det var ju det att den här markisen av Queensbury, det, så här, han hade ju faktiskt sett till att ha på fötterna. Han hade satt privatdetektiver på Oscar Wilde. Och konstaterat att Oscar Wilde han umgicks med homosexuella, gick på bögklubbar och om inte nog med det umgicks med utpressare. Och ja, alltså tittar man rent krasst på det så här så är det ju svårt och någon annan slutsats att Oscar Wilde hade ju satt det där lite grann i system. Det är som han knullade runt med aristokratins grabbar och då använde det som ett rent påtryckningsmedel i ett senare skede så att säga. Det tråkiga med just markisen i Queensbury, det är som med stor sannolikhet du inte kände någon större kärlek för sin son. Utan tänkte att han får bära, alltså, han får bära bördan av sitt eget dåliga beteende. Dåliga beteende, alltså, ja, det går ju alltid att diskutera det hela ändå. Men ja, oavsett, det här blev ju en stämningsansökan från Oscar Wildes sida i brittiska, ja, brittisk rättegång då liksom. Och det råkade vara att markisen hade ju satt en privatspanare på Oscar Wilde som då hade sett till liksom att ja, det han blev anklagad för stämde ganska väl så att säga. Och när den här rättegången då det så här, byter fot så att säga. Det började med en stämningsavtal och det slutade med att det blev ett åtal mot just Oscar Wilde så här, för att han då, ja det är så, han hade homosexuellt sex det så här, vet. Så... ja, var det ju många av aristokratins grabbar som var tvungna att fly i landet för att undvika då skandal på hemmaplan helt enkelt. Och jag är inte mer med det, du vet så. Det, rättegången går ju förbi och Oscar Wilde blev faktiskt dömd till fängelse. Och han, även om han satt av sig straff, det så, här, så var ju hans karriär mer eller mindre över. Det, så han flydde så småningom till Frankrike med Lord Douglas. Han följde med honom, det, så han var trogen hela vägen så att säga. Ja, han hade ju den far han hade kan man säga. Men oavsett det så Oscar Wilde han dör ju i Frankrike så småningom och ja, han begravs ju. Och det slutar med att han faktiskt blir uppgrävd på nytt och får en ny gravsten och en ny gravplats. Och då får han en gravsten i form av en sphinx i Frankrike. Och en sphinx, alltså rent innebördsmässigt betydelsen av en sphinx, det är ju den som vet men ingenting säger. Och den som mejslade ut den här gravstenen hette Jacob Epstein. Okej, okay, så killen i fråga, Oscar Wilde, håller med stor sannolikhet på med påtryckningar eller hållagsbusiness. Och det slutar med att den som, ja, han håller käften under rättegången så här, och det slutar ändå någonstans stödsarbetet med en snubbe som heter Jacob Epstein. Kavlar ut en gravsten med den innebördsmässiga betydelsen den som vet men ingenting säger. Mm. Det där är ju fan det så. Men för att göra den här historien ännu lite mer speciell i sig så en av dem som flyr England vid tillfället när det här är på väg att bli en stor skandal, han heter Claude Dancy. Och Claude Dancy han flyr ner till Sydafrika och tar då anställning som konstapel i den brittiska armén. Och därefter så hamnar han i USA. Och där hjälper han till att bygga upp amerikansk militär underrättelsetjänst. Bara för att under första världskriget hamna i England och bli någon sorts gränspolis för underrättelsetjänstkollektivet.
och släppa igenom, eller ja, han är den som ja, släpper igenom Leo Trotsky inför den ryska revolutionen. Alltså, ja, och snubben i fråga, alltså just på det, alltså du sa det, att han blir näst högsta hönset för underrättelsetjänstkollektivet, alltså det brittiska då, under andra världskriget. Ja, det finns ju anledning att misstänka både det ena och andra. Så här, för sanningen är det så rätt att Epstein-familjen, som Donald Trump han sa, det var en Epstein som var manager åt Beatles, ja, när de hade sin storhetstejp så att säga. Och ur det historiska perspektivet så är det ju svårt att dra någon annan slutsats faktiskt. Det sa du vet att just Epstein-familjen har varit inblandade i det här med hållhagsbusiness på sexuella grunder under väldigt lång tid. Och ja, jag tycker det är värt att beakta faktiskt. Så fler människor måste ju ändå fatta det så att det där sitter ihop på något sätt. Ja, det var dagens.